Det kan ses som naivt att önska fred och gott nytt år. Inte minst när kriget rasar i Ukraina, när konflikten brinner i Iran, men också i Jemen, Burma och Syrien. Bara för att nämna några pågående väpnade konflikter. Det är den första ljusbäraren i Svenska kyrkan. Och sedan 1968 har det tänts ljus i den. Här har människor hoppats och gråtit i sin längtan efter fred. Att tända ett ljus, det är en enkel handling som uttrycker hopp. Det är en bön i sig. Jag önskar, ja det är min bön, att världen kunde ta några steg i fredens riktning. Med större tolerans och öppenhet för varandra. För mig bränner det i hjärtat när jag hör Guds längtan efter fred i julens budskap. Så låt oss be. Gud, vi ber för det nya året, om fred och rättvisa åt alla folk, om trygghet för varje människa, om kraft och mod i vår svaghet, om medkänsla och vishet i vår styrka, så att vi väljer hoppets väg. Vi ber om fred, om fördjupad solidaritet mellan allt levande och tackar dig för din närvaro i varje människas liv. Amen.